Börja med ett nytt klipp. Den här gången är det våra kockervalpar som ska få sin första riktiga mat. Så alla fyra får varsin liten färsboll som de kämpar med. Kommer ni kunna se här direkt efter introt. Och efter att ni har sett dem äta kommer ett litet kort klipp till. Eller till och med två korta klipp till på när de busar och leker. Och börjar bli vovar på riktigt. Idag är det kockarnas tur att få sin första fasta mat. Vi börjar med vår gula tik. Som inte riktigt förstår ännu vad detta är för gott. Nöt kanske. Är så söt med sina vita tassar. Ska du springa iväg nu? Var är resten av maten? Valp nummer två. Hanen med den vita bringan. Det är någon som måste vilja ha färs. Och så sista valpen, den svarta tiken. Missar lite gummen. Det här.